Du läser en massa dagligen. Facebook-statusar, snaps, Instagram-captions, tweets, olika typer av inlägg. Det är grymt. Men har du läst en hel sån här på sistone? Inte. Alla tjatar om hur bra det är att läsa böcker. Men vad är det som är så märkvärdigt? Egentligen. För att kunna hänga med i en nyhetssändning, förstå instruktioner, anvisningar, tidningsartiklar och liknande, behöver vi kunna cirka 50 000 ord. En 17-åring som inte regelbundet läser eller lyssnar till böcker och texter på sitt modersmål har mellan 15 och 17 000 ord i sitt ordförråd. Om du däremot har läst böcker och tagit del av olika texter så är ordförrådet påfyllt med mer än det dubbla. Vilket alltså kommer vara grymt att ta med sig in i plugget och vuxenlivet. Läsförståelse är grunden för alla skolämnen. I svenska är det kanske givet, men bra läsförståelse gynnar dig även i andra ämnen, som till exempel matte. Det är också en demokratisk förutsättning för att kritiskt kunna granska budskap och slippa bli manipulerad i vardagen. Att läsa böcker bidrar till vår förmåga att kunna sätta oss in i andra situation. Sen att det är allmänbildande, stimulerar din fantasi och förbättrar språkkänslan, visste du väl redan? Varför inte göra som Elsa och bredda ditt språk och ordförråd? Läs något du inte brukar, till exempel en bok. Alla behöver för att sätta in sig i situationer och olika miljöer. När du läser så använder du alla dina sinnen, hjälper dig förstå texten.